Skämja tillbaka med en ny video här idag på YouTube. Det är fredag, underbart. Fredag är alltid kul. Jag spelar dock inte in på fredagen, så ni vet det. Varför säger det ens? Skitsamma, vi möter Chelsea på hemmaplan. Japp, 3 poäng. Eller åtminstone spela bra fotboll. För det har vi inte gjort de senaste matcherna. Och tack så mycket för all support, all stöttning ni ger mig. För det jag var sämst i förra episoden. Och ni bara skrev att vi stöttar dig ändå, Alex, och såna här saker. Jag kommer inte minska svårighetsgraden. Kommer inte göra. Jag kommer försöka mer i alla fall. Det här är en laguppställning jag har gjort. Jag kommer ju självklart inte köra med detta laget i denna matchen, för att spelarna, vissa spelare är otroligt trötta. Men en halvlek kanske några av de här klarar spelarna. Men det här är ett alternativ. Då kör vi Fekir, Guidetti, Mbolo där fram. Och så Nolito, Radoja, Vass. Det där är verkligen pang, känner jag där. Det känner jag som en stark laguppställning. Faktiskt. För vi behöver offensiv kraft. Vi behöver mer offensivt. Sen har vi kan spela med Bevu på anfallet. Vi kan också spela med Iheanacho. Så vi har bra spelare att byta in där också. Och så har vi Ofori på mitten och så massa spelare sådär, va. Det här har jag tänkt också. Dock så kommer jag på en ny idé nu. Han kan spela här, känner jag. Och därför ska jag sätta och få det så. Och så tar vi in Fekir. Så det blir så här istället. Fekir kan spela vänster ytter. Så det här är också ett alternativ. Jag tänker köra båda lagställningarna i den här matchen. Eller i den här episoden i alla fall. Så får vi se vad ni tycker och vad jag känner. Men vi går in i matchen nu. Ja, vi har lite problem med trötthet. Så Fekir får vila första halvleken i alla fall. Nolito får också vila. Och Fori får chansen. Men Lopez kommer också få chansen i den här matchen. Vi har tyvärr otroligt mycket trötta spelare. Vi ser här. Och ja, vi får byta ut hela bunten nästan. Nej, men han får faktiskt spela. Så här får vi köra den här matchen. Okej, grejen är Champions League hemmaplan. Det är skitkul, absolut. Och det här blir intressant att se om laguppställningen fungerar. Jag ska försöka köra lugnare spel. Inte bara rakt framåt, utan passa runt och sen anfalla. Vass, in i mitten till Mbolo. Så får fram den till. Och Fori! Ja, jag känner att det kan vara svårt att bedöma den här matchen också. Eftersom att vi saknar ändå ganska många spelare. Men vi kommer ju ändå att se hur de fungerar på ett sätt. Åh! Oh, vad nära han är! Ja, men det är bra början alltså. Så att vi möter ju ett av världens bästa fotbollslag. Kanske inte just nu för tillfället på riktigt, men ändå. Chelsea är ändå ett topplag i världsfotbollen. Men där har vi Vass! Och Vass! Jag är inte så vass alltså. Vass får fram den till Mbolo. Och Mbolo, kom in och skjut där! Mm. Till Mbolo. Mbolo skickar vi det till Vass. Jag gillar det här spelet. Vi får fett bra alltså ordning på vårt passningsspel den här matchen hittills. Jag gillar det. Jag gillar det vi ser hittills. Alex. Åh! Iheanacho! Fram till! Yes! Och får göra 1-0 i Champions League! Vi har ett skitbra passningsspel i början av matchen. Och Fori! AIK! Han gör mål! Yes! Viktigt Svanis Army! Hashtag Svanis Army! Okej, här Hazard har bollen. Men där har vi St. Juice som en sten. Åh, Iheanacho vinner bollen! Han vinner den! Och skickar den till Guidetti! 2-0! 2-0 på legendarisk! Guidetti! 2-0! Nej, 1-målsskytt hittills! Passen var underbart! Iheanachos mål 100%! Så här väljer jag att sätta upp laget nu. Jag känner att Fekir är för trött. Han får spela nästa match. Men vi prövar den andra lagställningen. Det är inte säkert att detta är rätt för vårt lag. Men jag känner att det förra fungerade perfekt. Och vi kommer fortsätta med det i nästa match. Men vi prövar så här i alla fall. Och Fori! Få fram den! Till Vass! Och Vass! Skjuter! Inte så långt ifrån. Bra Mbolo! Bra Mbolo! Skjuter! Och på returen! Jag testar inte försvarsspelet något speciellt mycket nu egentligen. Jag har inte ändrat något speciellt där, alltså på det viset. Och det är för att grunden till ett bra försvarsspel i min spelideologi är att ha ett bra anfallsspel. Och för att om du har bollen uppe i banan och spelar bra fotboll, om du har bollen mest
så minskar du risken för att de ska få ett läge. Och det är så jag tänker liksom. Och Fori, det här är en sjukt bra kontringsläge. Ett sjukt bra kontringsläge skulle vi säga. Och det är straff! Vem har vi? Inte mer än Iheanacho! Fantastiskt 3-0 mot Chelsea! Matchen är över, vi får med oss 3 poäng här, vilket är fantastiskt. Vi kommer simulera nästa match med detta laget. Och det blir väldigt kul att se hur laget presterar hemma mot Eibar. Som har varit fantastiskt dåliga den här säsongen. Tyvärr för deras del. Men vi borde kunna ta 3 poäng här. Det borde vi kunna göra. Det är nog hemmaplan. Nu blir jag väldigt stressad alltså. Yes! Vi vann med 2-1. Guidetti och Bejerinja mål. Nu spelar vi nästa. Idag har vi ett helt friskt lag. Förutom Sancho som är lite trött. Men det bryr oss inte om. Så jag ska spela den här matchen nu borta mot Getafe. Jag har ingen aning var de ligger. Det skiter jag fullständigt i. För vi måste ta poäng liksom. Jag är funderad som om Iheanacho inte ska få chansen. För en boll och kanske. Men vi testar detta ändå. Vi måste ändå prova. Ja, borta Getafe. Vi ska försöka göra vårt bästa. Ja, nu tycker jag faktiskt ska bli otroligt intressant. Att se hur vi kommer klara av den här matchen. Med det laget vi ställer upp med. Faktiskt. Bra Radoja! Han vinner bollen högt upp! Nu kan man ju inte... Oh my god, varför gjorde jag en sån passning? Men det såg ju ut! Alltså... Åh, oh, det såg ju ut verkligen som det. Sorry. Fan vad dumt. Ja, grejen är den att Getafe har Wanderson. Vilket är jäkligt intressant. Spelade i Gais. Han vann nog skytteligan. Eller ja, han kom otroligt högt upp i alla fall. Han var riktigt bra fotbollsspelare. Han är det fortfarande säkert då. Jag trodde han spelade i Ryssland. Vad konstigt, kanske inte är han då. Jag vet inte, skitsamma. Åh, Fekir! Får upp den. Nolito. Inte Fekir! Åh, Fekir, kom förbi! Yes! Fekir, gör 1-0 på bortaplan! Fekir! Äntligen! Han får in sitt första mål för klubben efter 11 matcher i seriespelet. Oh my god, nu blir jag glad. Nolito som har en central uppgift i laget när vi kör med den här lagställningen. Vilket jag tycker är intressant att se hur det fungerar liksom. Men han har fungerat bra hittills liksom, måste jag säga ändå. Getafe kommer till skott. Alltså jag gillar pressspelet. Vi har liksom 3 tunga spelare på anfallet som gör det riktigt bra i pressspelet. Det gillar jag faktiskt. Det blir svårt för dem att komma igenom då. Och om vi vinner bollen så blir det livsfarligt direkt. Dock så gör de ett mål här. Inte bra. Nolito gör det bra. Fekir, Nolito. Härligt. Ja, det är fint spel här. Härligt att se. Upp till Fekir! Som inte får någon träff. Okej, okay, en boll ut mot Iheanacho och Radoja in mot Ofori. Eller kommer han tillbaka? Han gör det bra där, Guidetti. Kommer tillbaka snabbt. Bra. Härligt. Ofori, nej, Iheanacho. Upp till Fekir. Och Fekir. Straff! Yes! Fekir, fixa straffen! Yes! Guidetti! Steppa fram! Men vad fan! Alltså ja, vad fan! Vad fan! Jag sköt ju grönt, det var ju perfekt ju! Fan! Helvete! Fekir! Fekir, ta frisparken! Nej! Nej, vad nära. Det är så synd om Fekir. Matchen är över. Ja, ett faktum är ju att vi spelar bättre fotboll just nu. Och den nya formationen funkar till viss del. Jag tycker den är ganska bra. Jag tycker en Bålora Doge underpresterar. Och får det sjukt bra när han kommer in. Och får det spelat otroligt bra den här episoden. Jag tycker Fekir har förbättrat sig. Han hittar bättre ytor på kanten. En Bolo kanske skulle behöva spela i mitten. Men det är Guidetti. Så jag vill inte byta ut Guidetti liksom. Ja, så ser det ut. Vi har 4 vinster, 5 avgjorda, 2 förluster. Ingenting är omöjligt. Så är det faktiskt i fotboll. Men
Det är klart, det är en jävla lång väg liksom att klättra. Men jag är ändå okej nöjd med den episoden. Jag hoppas att ni också gillade den, för det betyder sjukt mycket. Det gick bättre idag än förra gången. Det är fredag idag, så hoppas ni får käka lite popcorn och pommes och hamburgare och allt vad det är ni vill ha. Episodens spelare blir idag Iheanacho. Han var sjukt bra i första matchen, jag tyckte det verkligen. Eller Ofori. Ofori får också den. In med Ofori. Episodens diss blir Mbolo. Det var allt för mig, hoppas ni gillar videon. Vi ses nästa gång, hejdå.